Hej och välkomna tillbaka till spåret. Du, vi och digitaliseringen skulle inte allt bli enklare. Jag hoppas att ni har fått i er gott och nyttigt att äta och att keynoten med Payal Aurora var bra. Innan vi lämnar över till Johanna Koljonens lugna hand igen så vill jag bara meddela att vi kommer att skicka ut alla föreläsningar till er som besöker det här spåret via mail så att ni kan se det med okej ljud. Och så håller vi tummarna för att det funkar bättre nu på eftermiddagen. Så Johanna Koljonen, är du redo att sätta igång eftermiddagen? Det var ju fantastiskt. Jag hoppas ni hade möjlighet att höra de flesta av oss som talade om nästa miljard användare på internet. Lite extremt sammanfattat kan man säga att det är både ett misstag att anta att denna nästa miljard användare alltid har samma eller aldrig har samma mål som de nuvarande användarna. Däremot så kan man vara säker på att deras användarverklighet är inte identisk med till exempel din som tittar idag. Det skiljer sig alltså från deras som var online först. Och det var ju en väldigt naturlig inledning på den kommande föreläsningen som vi ska höra nu. För det här samma principen gäller ju också för dem som är näst att komma online i Sverige. Vi har pratat många år nu om digital delaktighet och digitala klyftor. Och klyftorna är ju stora fortfarande också här i Sverige. Det här har varit allvar hela tiden och experterna har förstås sagt att delaktighet i samhället och i samhällets tjänster och stöd, det är en fråga om liv och död. Men det där har väl för många medborgare och för många beslutsfattare känts lite abstrakt, särskilt om man själv var en av dem som kom online så att säga väldigt lätt. Och om inte abstrakt, åtminstone inte särskilt akut. Det är väldigt mycket som behöver åtgärdas i samhället. Och det har varit ganska enkelt att tänka att den som inte är digital kan väl alltid hämta ut en pappersblankett eller besöka en fysisk butik eller göra ett vårdbesök personligen. Krisåret 2020 har ju demonstrerat att det kan man inte alls alltid. Vilket var sant hela tiden och vilken nu blev uppskruvat sant med en väldigt hög volym. Och tyvärr har det ju visat sig att det digitala utanförskapet är störst hos grupper som också är de stora riskgrupperna för covid-19. Det var en fråga om liv och död. Vi måste göra något. Vi måste agera på det återstående digitala utanförskapet. Men hur? Vår nästa talare är doktor i människa- och interaktionsdesign och forskar om deltagande i det digitala samhället och om hur de digitala lösningarna kan bli enklare att använda för oss alla. Han leder också Begripsam, vars mål är ett kognitivt tillgängligt samhälle. Varmt välkommen, Stefan Johansson. Tack ska du ha, Johanna. Och ja, det här har ju blivit, i blixtbelysning så är det faktiskt en fråga om liv och död här. Och man kan ju ställa sig frågan, kan man egentligen stå utanför? Och det kan man ju på så sätt att man inte använder digitala lösningar. Och det finns ju en grupp i samhället som inte gör det. Det finns en ännu större grupp som använder digitala lösningar lite grann, men som ju förmodligen skulle vilja göra det mycket mer om det inte var så, svårt och så krångligt. Och det är egentligen den där gruppen som jag jobbar ganska mycket med i min forskning. Det är människor som försöker använda det digitala samhället men som av olika skäl hindras att göra det. Sen har vi de här som inte alls har kommit igång och som kanske nu under pandemin antingen har lyckats att komma igång. Vi får en del signaler på att det finns grupper som till exempel har börjat att e-handla under pandemin. Det var helt enkelt så att de kunde nog göra det här hela tiden, men har inte sett kanske något starkt skäl för att göra det. Och när det finns ett starkt skäl, då klarade de av att ta det här steget in och bli mer digitala. Men vi har hela tiden haft en grupp som vill och som inte kan av olika anledningar. Och min huvudpoäng här är att det beror inte på så mycket på individerna, utan det beror på hur samhället har utformat det digitala samhället och hur vi i många fall tänker fel eller inte tänker tillräckligt färdigt när vi gör digitala lösningar eller när vi gör lösningar där vi tänker att ja, men nu har väl alla det här så då kan vi bygga ett system
på detta. Så precis innan jag kom in i sändning här så pratade jag med en kvinna som inte längre kan åka kollektivtrafik. Därför att hon har ingen smart telefon. Och då kan man väl undra, hur hänger det där ihop? Vem har bestämt att man måste ha en smart telefon för att få åka buss? När tog vi det beslutet och varför tog vi det, kan man undra. Men det har ju med biljettsystem att göra. Det har inte med bussen och transporten att göra. Och så där. Men man har i vissa delar av landet fått för sig att alla människor har en möjlighet att betala sina biljetter digitalt och visa biljetten i en smart telefon. Och nu under pandemin så har man gjort en del åtgärder som kanske inledningsvis var motiverade. Men när vi nu är 8-9 månader in i en sån här process så kan man undra, är det verkligen rimligt då? Och det som den här kvinnan hade råkat ut för var att hon har betalat sina bussbiljetter på ett kort som hon ju blippade när hon gick in på bussen. Det vill säga hon höll upp kortet framför en apparat och då registrerade apparaten att hon hade en giltig biljett. Det där kan man inte längre göra därför att man har hindrat folk att gå in på bussen där den här grejen sitter, därför att man kommer nära chauffören och chauffören ska skyddas. Man kan ju tycka att på 9 månader kan man hinna sätta upp ett skydd i plexiglas eller något som gör att man faktiskt kan gå på där och blippa sin biljett. Vi har ju sett att livsmedelsbutiker och andra kunde ganska snabbt ställa om och liksom utrusta kassorna på det sättet så att man minskar risken för smitta. Men här var lösningen istället. Du får visa att du har en biljett på din smarta telefon. Du måste kunna visa den när det blir kontroll. Och när det då blir kontroll och man har pengar på det här kortet, plastkortet, så gills inte det. Och det gör att hon känner att hon har inget bra sätt längre att visa att hon har rätt att åka på den här bussen. Och då måste hon avstå från kollektivtrafik. Och hon hade heller inga direkta alternativ till hur hon skulle lösa problemet då. Hon hade ingen bil och hon hade väldigt låga inkomster. Så att sätta sig i en taxi var inte något riktigt alternativ. Och då utgår vi från, då gör vi den här förändringen med liksom tanken att det här är ett fixat samhällsproblem. Alla har en sån här telefon och då kan alla bete sig på det sätt som vi förväntar oss. Från oss som bygger det här systemet så tänker vi det. Det är vår utgångspunkt att alla är digitala. Men så är det ju inte riktigt. Och då kan man ju säga att även de som inte är digitala blir ju påverkade av hur vi förändrar det digitala samhället. Så man kan egentligen inte stå utanför digitaliseringen här. Man blir i alla fall påverkad. Det förändras en massa saker runt omkring mig som gör att mina valmöjligheter eller mina möjligheter att agera kanske ändå begränsas av att jag inte är med på den här pågående utvecklingen. Och från början så var ju redan de som uppfann internet, och det jag visar nu är en bild på Tim Berners-Lee som är en av de personerna som sägs ha uppfunnit internet. Han var ju inte ensam om det, men han är en av dem som gjorde liksom stora insatser när internet kom. Redan då, precis i början, så insåg folk den här universella potentialen i internet. Här har vi en möjlighet att skapa en digital värld som inte exkluderar människor på grund av till exempel funktionsnedsättning. Och det är funktionsnedsättning jag ofta tittar på när jag studerar digitalt utanförskap. Hemlöshet och funktionsnedsättningen. Två hemlösa personer och personer som har funktionsnedsättning är två grupper som jag ganska ofta jobbar med. Den här Tim Berners-Lee, han såg den här potentialen tidigt. Han insåg att det som växer fram nu är i alla fall en möjlighet till ett universellt utformat samhälle. Det är någon potential här som gör att vi skulle faktiskt kunna koppla upp varenda människa överallt. Det var redan tidigt i den här tekniken så såg man den här potentialen. Men vi har inte kommit dit än då, men vi har ju anslutit. I vår del av världen så är ju många anslutna till internet redan och andelen växer, även om den kanske inte växer fort nu utan den har börjat kanske stå still. Men vi har grupper som är utanför som sagt, och vi har grupper som är med lite grann men som skulle vilja öka sitt deltagande. Och då kan man ju fundera på hur funkar det här då? Det här är min
Här är min övergripande forskningsfråga. Men hur funkar det? Och var finns de här klyftorna? Och vem råkar ut för dem? Och vems fel är det att de finns? Så här. Det är någon som har skapat det här. Det är i hög utsträckning någonting som vi människor har utformat. Och då borde vi ju kunna identifiera de som har tänkt fel och utformat det här fel och be dem helt enkelt göra om det här. Och det är en fördel med det digitala samhället. Det är lättare att bygga om dåliga digitala lösningar än till exempel att bygga om ett hus som människor inte kan använda. Det brukar ofta vara svårare. Men ändå så har det visat sig att trots att det är ganska lätt att bygga om teknik så är tekniken ganska seg i att göra sig själv mer tillgänglig för alla människor som vill använda den. Det finns liksom brister här som följer med från generation till generation när vi byter teknik eller sådär. Och ibland kommer det ny teknik som man då hoppas skulle liksom ha lärt sig av hur vi gjorde den gamla tekniken. Och ibland är det så, men ibland så kommer det nya problem eller gamla problem kommer tillbaka när vi gör de här teknikskiftena. För den här utvecklingen går ju väldigt fort och det kommer liksom nya lösningar hela tiden. Och då hoppas man ju att varje ny lösning ska vara lite mer inkluderande än den förra lösningen. Men det är inte alltid det på det sättet. Och så tänkte jag att vi kan börja med att spräcka den största myten som finns på det här området. Och det är att det här skulle vara en äldre fråga. Vi har ju ministrar och sånt som brukar hävda det, som faktiskt då kanske styr politiken i en olycklig riktning. Att det här skulle vara ett problem som bara går att koppla till hög ålder. Och underförstått är det då att då löser det sig väl självt. När de med hög ålder ersätts av yngre personer som blir äldre så kommer vi väl att ha liksom löst det här problemet med den digitala klyftan. Och det, så är det inte. Det vi kan se att bland äldre så ökar det digitala utanförskapet och användningen av digitala grejer går ner en del. Men vi kan ju se att det här finns i många andra grupper i samhället. Så det här är inget problem som kommer att lösa sig av att vi har liksom, de som är yngre idag blir äldre och då kommer de att fortsätta använda digitala lösningar. Utan vi har andra grupper i samhället som kämpar med att använda de här digitala lösningarna. Och då kan man ju undersöka den här digitala klyftan. Det finns sådana, säger Johanna, och det gör det ju helt klart. Men var finns de och hur är karaktären på dem då? Och jag försöker titta på det här till exempel. Är det någon skillnad om jag har eller får en funktionsnedsättning jämfört med de som inte har en funktionsnedsättning? Där kan det ju finnas en digital klyfta. Och hur ser den i sådana fall ut? Och den där är väldigt lite undersökt. I både det svenska samhället och i många andra delar av världen så har man haft svårt att hitta metoderna för att riktigt undersöka den här digitala klyftan. Så det finns väldigt lite statistik på just det. Och den statistiken som finns visar inte alltid de riktiga förhållandena. För det är helt enkelt svårt att få tag på människor med funktionsnedsättning i dem. På de sätt som samhället undersöker användningen av internet. Man gör det med ganska små urval. Ungefär 3000 personer brukar vara med i. Ni kanske känner till Svenskarna och internet och Statistiska centralbyrån och så. Och på ett sånt urval så frågar man sen, ja just det, har du någon funktionsnedsättning? Och då får man tag i människor som kanske har vissa typer av funktionsnedsättningar som är ganska vanliga i samhället. För då säger slumpen att man har dem i ett så litet urval. Men andra grupper blir inte representerade riktigt med den metodiken. Och de blir så få så det är svårt att säga någonting om det. Så får man undersöka det här på lite andra sätt. Och det är bland annat det vi håller på med i den forskning jag är inblandad i. Vi gör en skuggundersökning kan man säga. Då, där vi med andra metoder letar på just människor som har funktionsnedsättningar. Och så försöker vi kolla vad de säger och så jämför vi det då med befolkningen, den delen av befolkningen som inte har det här. Och vi har gjort det några gånger nu och vi börjar se en del mönster som är intressanta och där de här klyftorna kanske både är på väg att stängas och öppnas samtidigt. Och det är en sån här sak man får ha i bakhuvudet här när man
man studerar det här området, att det är människor med funktionsnedsättning är inte en homogen grupp. Det är i själva verket den mest heterogena gruppen som kanske finns i samhället. Så när man slår ihop och säger alla med funktionsnedsättning har svarat på det här sättet, då blir det ett slags genomsnitt. Men om man bryter ner det på olika funktionsnedsättningar så kan det vara väldigt stora skillnader i hur till exempel en person som inte ser svarar jämfört med en person som inte hör, eller en person som har svårt med sitt minne. Alla de har ju en funktionsnedsättning, men problemen man kan uppleva i det digitala samhället kan vara väldigt olika. Så man behöver liksom gå ner en nivå här och titta på vad olika grupper säger. Och det är därför det blir väldigt många delrapporter. Så när vi gör vår undersökning så har vi en huvudrapport, och sen gör vi 90 delrapporter där vi kan bryta ner det här på hur många olika grupper har svarat. Och på det här sättet kan vi börja förse samhället med bättre statistik på det här området. Och så kan man jämföra lite vad som händer. Och det vi tittar på då, vi har den liksom första huvudsakliga frågan är det svårt? Och vi håller oss till internet. Man skulle kunna undersöka andra delar av det digitala samhället, men vi tycker att internet är viktigt och intressant, och det säger ganska mycket om andra digitala lösningar också. Så vi undersöker internetanvändning, och då är det de som använder internet som vi då frågar. Du som ändå använder internet, har en funktionsnedsättning, tycker du att internet är svårt? Och sen nyanserar vi den frågan med massa underfrågor. Och så vill vi ju veta hur mycket använder man internet då, och vad använder man internet till? Och så får vi massa data på det. Och den delen summeras sen med en huvudfråga. Den ställer vi till befolkningen också. Det är en övergripande fråga om känner du dig delaktig i det här samhället? Och det är en slags sammanfattande fråga på överlag. Känner jag att jag är med i den här utvecklingen? Eller tycker jag att jag inte är det? Eller är jag lite grann med? Så kan man svara på det. Och då kan vi jämföra det med vad säger den del av befolkningen då som inte har funktionsnedsättning. Vi kollar också på det här med vilka apparater använder folk för att använda internet. De här telefonerna eller datorerna eller surfplattorna. Är det så att man kan se att viss teknik här är enklare än annan, eller är det vissa grupper som använder vissa typer av apparater och så här? Och vilka hjälpmedel finns det egentligen som folk använder för att underlätta sin användning? För här är ett av de saker man behöver beakta när man använder internet och har en funktionsnedsättning, då kan användandet underlättas väldigt mycket om man har tillgång till de rätta hjälpmedlen. Så det räcker kanske inte med att bara ha den vanliga telefonen eller datorn eller surfplattan. Man måste också ha tillgång till olika hjälpmedel. Och man måste kanske ha tillgång till någon som kan ge support på de där hjälpmedlen eller berätta om hur de funkar och så här. Så alla behöver ju någon form av digital kompetens för att kunna använda en digital lösning. Men här krävs det en dubbel kompetens kan man säga. Du behöver dels kunna det alla andra kan om internet. Och sen måste du också kunna saker om de här hjälpmedlen. Och första börjar med att du måste veta att de finns och var de finns och hur du får tag i dem och sådär. Och sen måste du veta hur de används. Här skapar också problem om jag till exempel hör av mig till en support. Min internetbank funkar inte. Eller något annat sånt där. Då är det ju inte så att supporten känner till de hjälpmedel som jag har. Så då kan det vara svårt att riktigt förstå varför. Varför krånglar tekniken här? Därför att att jag använder ett hjälpmedel kan vara okänt för den här supporten. Så då får man inte hjälp av de ordinarie supportstrukturerna. Och det här leder till, när vi tittar, vi har ungefär 50 olika grupper i vårt material. Och grupper kan vara en diagnos eller en svårighet som man kan ha. Och då kan man se att det finns i varje grupp som vi studerar, så finns det en andel som säger att jag deltar fullt ut i det digitala samhället. Jag tycker det är jättebra. Jag har inga större problem med det. Och så finns det en grupp som säger att ja, jag deltar med lite grann. Ja, det är problem och jag har saker som inte fungerar. Och så finns det en andel som säger jag deltar inte alls. Jag är inte med i detta. Jag känner mig att jag står utanför i det här. Och de där proportionerna varierar
i varje granskad grupp. Och då kan man ju dra följande slutsats. Det är inte funktionsnedsättningen i sig som gör att man inte kan vara delaktig på internet. För i varje grupp hittar vi individer som är delaktiga. Så det måste ju vara, det måste vara någon annan faktor här som samspelar med funktionsnedsättningen. Eller flera faktorer som samspelar. Jag kommer tillbaka till det, vad det kan vara. Jag tänkte att jag skulle ge några exempel från undersökningen. Här har vi en som jag ser det då, väldigt allvarlig digital klyfta. Vi frågar helt enkelt om man har en smarttelefon, och så tittar vi på de personer som är upp till 24 år, alltså ungdomar kan vi säga då. Och i vår kontrollgrupp så hittade vi inte en enda kotte som var utan en smarttelefon. Alltså 100% av dem som vi hade svarade att de hade en smarttelefon. Men det går ner till 79% när vi tittar på ungdomar med funktionsnedsättning. Och då kan ni ju tänka er själva, hur lätt är det att växa upp som ung person i Sverige idag och inte ha en smarttelefon? Kommer det att hjälpa mig när jag studerar? Kommer det att hjälpa mig att få ett arbete? Kommer det att hjälpa mig att ha ett rikt liv tillsammans med mina vänner och kompisar? Och så här? Nej, det kommer det förmodligen inte göra. Och vi kan inte se att det är så att man inte skulle kunna använda en smarttelefon. Det är väldigt få funktionsnedsättningar som helt förhindrar en människa från att använda en smarttelefon. Utan här är det andra faktorer som verkar spela in. Och en sån, en väldigt starkt bidragande faktor här, tycks vara dålig ekonomi. De ungdomar som säger att de inte har en smarttelefon, de har väldigt lite pengar att röra sig med. Mycket mindre än vad vi som har mycket pengar att röra oss med kan begripa att man ens kan klara sig på. Och då kan det helt enkelt vara ett nödvändigt beslut att man inte har råd att köpa en sån här telefon. Och det är inte säkert att man kan argumentera för att jag borde ha en sån här telefon även om jag finns i något av samhällets försörjningssystem. Om jag har stöd från socialen till exempel. Så man skulle kunna tänka att vi såg det här som en grundläggande rättighet att ha tillgång till internet och ha åtminstone en apparat som jag kan använda för att koppla upp mig på internet. Men så är det inte i Sverige, vi är inte där än, utan vi har grupper här då som inte har, för den här gruppen har inte heller någon annan apparat, utan de har helt enkelt, verkar inte ha möjligheter att koppla upp sig på internet på det här sättet. De får låna apparater eller gå till biblioteket eller någonstans när de behöver koppla upp sig mot internet, så kan de ha vissa strategier, men de har inte den här smarta telefonen. Vi ser också i den här undersökningen att det är en väldig skillnad med tillgången till ett mobilt bank-ID eller någon annat sätt att digitalt bevisa vem man är. Det är bara 6% som säger det av de här som inte har funktionsnedsättning. Och där har vi den här kopplingen mot äldre. Det är i huvudsak äldre personer som säger att de kan inte identifiera sig digitalt, och det verkar inte skapa jättestora problem i deras liv. Kanske har gjort det nu när man måste ha mobilt bank-ID för att boka ett covid-test till exempel. Då kanske det har blivit problem. Och det kan man också fundera, vem tog det beslutet och varför måste man kunna identifiera sig digitalt för att få ta ett livsviktigt test? Hur tänker vi när vi utformar det systemet? Och då ska vi veta att bland de med funktionsnedsättning så är det över 30% som säger att de kan inte identifiera sig digitalt. De har inte någon möjlighet att göra det. Och där har vi en riskgrupp, och en stor riskgrupp som vi kanske inte riktigt tänker på. Vi har tänkt på äldre som riskgrupp, men här finns många med underliggande sjukdomar och underliggande problematik som ju kanske tidigare då har kunnat gå till sin vårdcentral eller så och där få kontakt eller så. Men nu har vi villkorat en del saker så att vi måste ha den där. Och det blir allt viktigare att kunna identifiera sig digitalt för att kunna vara en digital medborgare. Och då kan vi se de här, ja, det är ungefär 8 av 10 som känner sig fullt delaktiga av hela befolkningen, men bara lite drygt 6 av 10 om vi tar funktionsnedsättning. Och nu bryter jag ner det här på lite undergrupper. Då kan ni se att blinda så sjunker det. Där är det bara 30% som känner sig fullt delaktiga. Medan i ADHD-gruppen är vi nästan
inte riktigt uppe på befolkningsnivån, men i alla fall. Och personer med utvecklingsstörningar är ungefär lika många som de blinda. Jag skulle kunna visa 50 sådana här bubblor till er och visa att det blir 50 olika procentsiffror. Och så är det på alla frågor som vi ställer i den här undersökningen. Så det här med att man redovisar på nivån funktionsnedsättning, det är en genomsnittssiffra. Och då ska ni veta, ni som lyssnade, så är det för alla samhällsundersökningar där man säger så. Personer med funktionsnedsättning tycker sig och så. Då är det en genomsnittlig summa där variationen, om man bryter ner det här på undergrupper, alltid är väldigt stor, skulle jag hävda. Så att vi kan inte... Vi kanske inte kan sätta in rätt åtgärder i samhället om vi inte bryter ner det för att se vilka grupper är det som i princip följer befolkningsutvecklingen. Vilka grupper är det som ligger långt efter. Vi har samma förhållande när vi tittar på det här med att betala sina räkningar. Det går ju att betala sina räkningar på något annat sätt än internet. Men de sätten brukar vara ganska krångliga och ganska dyra. Men här ser vi också att över 90% av oss som inte har funktionsnedsättning. Vi betalar våra räkningar på internet. Men om man har en funktionsnedsättning sjunker det till 73. Personer som har en CP-skada, där är det 42. Personer med språkstörning, 32. Och personer med utvecklingsstörning, 42. Och då kan man ju säga att här har vi skapat en väldigt svårighet att fungera i samhället. Och då kan man tro att de som har utvecklingsstörning, de kan ha löst det här genom att de kanske har en god man som hjälper dem. Och så där kan det finnas en förklaring till att vissa kanske har hjälp av sin gode man och faktiskt betalar sina räkningar via internet utan att de kanske tänker på det. Men i de andra grupperna är det inte lika vanligt att man har en god man. Och vi tror att man löser det här genom att dela ut sina koder och sånt till anhöriga eller till vänner som hjälper till och betala, så att man kanske faktiskt även där betalar via internet fast via ett slags ombud. Här blir det väldiga bekymmer om man har delat ut sina koder till någon och så sviker den personen förtroendet och kanske tar mina pengar. Då hamnar jag i ett väldigt knepigt läge gentemot min bank, för det är ju mina uppgifter som har använts när man tittar på vad som har hänt. Och det kan vara, man ser inte ens att det är någon annan person som jag har varit inne. Och jag ska ju kanske inte dela ut mina koder till andra, men jag har inget annat sätt att lösa problemet. Så vi kan ta lite om vad får det här för konsekvenser då? Ja, men just nu så är det flera ställen i landet där man inte kan boka sådana här tester. Det krävs att man loggar in med sitt bank-ID på någonstans och bokar ett sånt test. Och jag har pratat med flera personer de senaste dagarna. De har helt enkelt löst det så att de har gått till vårdcentralen och där säger de att du måste boka det här på nätet. Och då säger de, jag tänker stå här tills ni bokar in mig manuellt. Och då verkar det som att efter en stund så har man gjort det. Då har man liksom gått förbi det system man har satt upp. Men det kräver ju att man är ganska tuff. Det kräver att man exponerar sig för en miljö där det kanske finns smitta. Och det är egentligen inte så jag borde bete mig. Men vad ska jag göra om jag känner att jag måste ha ett test? Och jag kan ju dessutom utsätta andra för risk. Om nu det är det enda sätt som jag kan göra. Vi har också sett att mycket av hur vi har organiserat det kräver nästan att jag har tillgång till en bil för att kunna ta mig till. Eller för att jag kan till exempel förstå platser. Det var någon som sa, ja, men man ska ta sig till ett tält. De har ställt ut ett tält, men färdtjänsten kan inte ta en resa till ett tält. De måste ha en fast adress. Och dessutom vill de inte köra någon till som ska ta ett covid-test som de tror kanske smittar. Alltså har synskadade haft svårt att ta sig till de här platserna. Och på vissa ställen i landet har man också ställt in ledsagning. Man vill inte utsätta ledsagarna för risk. Men då betyder det också att vissa individer klarar inte av att göra så som samhället vill. Därför att samhället glömmer att tänka på att vissa av våra medmänniskor, de har de här förutsättningarna för att kunna agera på det sätt som vi vill. Och här kan man nog se att vi har gjort en hel del sådana misstag i,
i pandemin. Och då kan man säga att det kanske man kan köpa första månaden, men ska vi verkligen köpa det månad 9, 10, 11, 12? Och hur många har dött för att de inte har kunnat göra på rätt sätt? Vi vet inte, men det finns risk här att vi faktiskt har fått en situation på liv eller död. Det är också så här att man har ju sagt att men nu ska vi gå över till digital vård. Alla som kan ska gå över till digital vård. Och det har man inte klarat för vissa grupper här heller. För de kan inte logga in, de kan inte bevisa vem de är. Och därför måste man ut i samhället och göra de här besöken fysiskt. Men vi har också sett att många vårdcentraler var inte rustade. De hade inte datorer med kameror till exempel. Eller de hade inte tränat sin personal på att ha den här typen av möten. Så det har också funnits så att säga, brist på förberedelser på det sättet. Då. Och som jag sa tidigare, om man inte kan identifiera sig digitalt, ja, men då kan du heller inte betala räkningarna. Jag är själv en god man. Han går till en sån här bank, växlingskontor. Där tar han med sig sina räkningar och så låter han någon där betala. Och det gör han därför att han tycker inte han får tillräckligt bra feedback när han har betalat på internet. Han vill ha det här att någon person räcker tillbaka räkningarna och säger nu är de betalda. Han tycker inte att han får den signalen lika starkt när han gör det här digitalt. Och då är det går att betala så, men det är ett väldigt dyrt sätt att betala. På global nivå, även i svensk nivå, så har man börjat ana att vi har skapat någon typ av katastrof här för elever med funktionsnedsättning. Där man har gått över till digital undervisning så verkar det som att man har tappat många elever med just funktionsnedsättning. De har inte klarat den här övergången. De har drabbats hårdare av det. Man har överlag tappat en andel elever som det verkar som inte klarade den här snabba omställningen till digital undervisning. Och då börjar det komma en del siffror på vad får det för konsekvenser för de här barnen och ungdomarnas livsmöjligheter. Och det kommer att bli tydligt mätbara konsekvenser av det, att vi har tappat ett år här. Det är inte så lätt så att man bara kan ta tillbaka och kompensera den förlorade tiden, utan det här riskerar att bli bestående brister. Och vi kommer att se kanske det på svensk nivå också, att fler elever med funktionsnedsättning inte klarar de här studiemålen och studieresultaten. Och då kan vi se, vi har jobbat i ett projekt tillsammans med Mora folkhögskola och personer med utvecklingsstörning. Där de klarar att gå över till att köra sin undervisning på Zoom på ungefär 30 minuter. Så var alla uppkopplade på Zoom och kunde fortsätta delta i den undervisningen hemifrån när de inte längre kunde åka till folkhögskolan. Men de hade tränat på det här. De hade under lång tid tränat på att öka sin digitala kompetens och att klara av att själva eller med hjälp av någon koppla upp sig på olika sätt med sin dator. Så det är inte så att det är ödesbestämt att det här inte ska gå. Det är bara att vi har inte tillräckligt mycket förberett oss på att man kan hamna i ett läge där man ska vara helt digital. Och när man är helt digital så kan man också kanske upptäcka att det finns en del fördelar med det här som vi kan ta med oss tillbaka när vi kommer till den här situationen, att det kanske är en blandad situation. Att vissa kan vara hemma och vissa kan vara på plats. Och här kan vi kanske dra lärdom om också skapa arbetstillfällen för personer med funktionsnedsättning som kanske klarar av själva arbetsuppgiften men inte klarar av transporten till och från arbete. Det där har varit någonting som vi länge har trott skulle komma i samhället, att man skulle kunna jobba hemifrån. Men arbetsledningar och sånt har inte accepterat att det är på det sättet. Och nu kan man ju kanske tänka sig att det blir en annan syn på det här att jobba hemifrån. Och då kanske det faktiskt skapar nya möjligheter för den som har en funktionsnedsättning och som kan använda de här digitala lösningarna för att jobba. Vi har också sett att många som vill e-handla inte klarar av det. Vi har en grupp som troligen har liksom börjat e-handla nu under den här krisen. Och som kanske upptäcker att det här var ju ganska smidigt och det löser en del svårigheter som jag haft och sådär. Men vi har också sett många som inte klarar av det därför att de här
digitala e-handelslösningarna, de är inte tillgängliga. De är för krångligt konstruerade, eller de går inte att använda med de här hjälpmedlen som jag har eller så. Så att jag kanske vill göra det här, men det går inte att göra det. Vi har ett annat problem som är omvänt, och det är det här med kontanter. Där det ju blir svårare och svårare. Om jag nu är en person som vill använda kontanter, så blir det svårare och svårare att göra det. Och vi har en del stödstrukturer i samhället som faktiskt bygger på att det finns kontanter. Och det är till exempel på många boenden och i sådana verksamheter inom LSS, där folk som har kognitiva svårigheter kanske bor. Där är det rätt så vanligt att personalen tar ut lite kontanter ur en handkassa och hjälper mig genom att gå och handla. Och det förekommer kanske också inom äldreomsorgen. Men jag har hört mest om de här problemen i andra typen av boenden. Och då får man tillbaka ett kvitto, så lägger man in det, så kan man redovisa. Det är ganska lätt att se att personalen bara tar de pengar som behövdes och la tillbaka det som blev över. Men om alla butiker runt omkring säger att vi är en kontantlös tobaksaffär eller butik eller vad det är, då funkar inte det här systemet, och då har man heller inte utvecklat något annat system riktigt att lösa det här, utan då får jag lämna ifrån mig hela mitt kort, det vill säga jag får exponera alla pengar som finns på kontot istället för att kanske bara ge en 100-lapp eller något. Vi har också sett när vi har jobbat med hemlösa att det finns väldiga samhällsvinster. Om vi bara skulle dela ut sån här teknik till hemlösa personer, så skulle vi räkna hem den kostnaden på bara några månader, eftersom perioden i hemlöshet går att förkorta om man får tillgång till smart teknik och kan kommunicera med olika aktörer i samhället som hjälper en, och också få hjälp med en del kognitiva svårigheter som man kanske har i sitt liv. Så går det att förkorta tiden i hemlöshet med dagar eller veckor eller månader. Och det kan man räkna hem, men det är väldigt svårt att få till ett system där vi förser de personerna med till exempel smarta telefoner. Vi tycker inte att vi kan ge bort sådana till den typen av personer. Och det där gäller nog generellt när vi tittar på hjälpmedel, att om vi var mer generösa med att ge hjälpmedel till folk, så skulle de kunna till exempel arbeta eller studera och på det sättet inte behöva utnyttja samhällets olika stödsystem. Och då kan vi se att samhället är inte riktigt anpassat till att vi ska vara digitala, att alla de här människorna ska vara digitala. Till exempel de med väldigt låga inkomster. Där är det många som inte har råd att egentligen förse sig med de här apparaterna och internetuppkopplingen och så. Det är för höga kostnader förknippat med det. Och vi har inte riktigt tagit hänsyn till det i de här stödsystemen som vi har heller. Som jag sa tidigare, man kanske inte kan få den här speciella supporten man behöver, för det är ingen som förstår kombinationen av vad jag behöver för att det ska funka. Och då får jag heller inte några bra råd. Och vi har inte några riktigt bra liksom kompetensutvecklingssystem som jobbar kontinuerligt, utan vi kan se att det då och då görs insatser i form av projekt. Men det finns inte den här kontinuerliga höjningen av kompetens, vare sig hos personer som har funktionsnedsättning eller de som finns runt omkring som stödpersoner. Och tyvärr är det så här då, för vi hade ju en förhoppning om det här Tim Berners-Lee och andra. Ja, men här har vi en möjlighet att utjämna skillnader i samhället. Men det har inte hänt, utan vad som har hänt är att alla grupper har skaffat sig en digital kompetens och en digital förmåga. Men de som redan hade fördelar i samhället innan digitalisering, de har samma fördelar nu. Så relativt så har ingenting faktiskt hänt, utan alla behåller sin liksom position. Och då är det några som ligger mer risigt till än andra. Och där har det faktiskt inte varit så att digitaliseringen har kunnat funka som en hävstång. Det borde den kunna göra, säger ju många som ser en massa potential i teknik. Och det kommer man kan ju se en massa fantastisk teknik som utvecklas, men den kommer inte riktigt den här gruppen människor till del i samhället. Och det har ju mycket att göra med att man tycker man att en teknik är intressant och har gott om pengar, då kan man ju köpa den där. Vi ser, om man ska summera, så är risken störst att man hamnar i utanförskap om man har svårt med språket och den intellektuella förmågan. Där är
Där har vi liksom de största riskerna. Sen finns det flera andra grupper som också har svårigheter, men just språket och intellektuell förmåga slår igenom väldigt kraftigt. Eller om man skär det på lite annat sätt, den som har en kort utbildning eller inte har ett arbete, och det är samma sak, det känner vi igen från alla delar av samhället, men vi har också den som har gått i särskolan eller bor på de här speciella boendena eller så, alltså som är beroende av samhällssystem för sitt dagliga liv. Där har vi inte lyckats skapa den här inkluderingen. Vi ser också faktiskt att män med funktionsnedsättning har stora svårigheter, och så är det inte när man jämför i befolkningen i stort. Där har liksom de digitala klyftorna mellan män och kvinnor minskat och kanske nästan försvunnit. Medan vi ser att män med funktionsnedsättning klarar sig sämre än kvinnor. Och så ser vi att äldre har också svårt. Vill ni veta mer om det här så kan ni när ni får den här presentationen följa och titta på all data. Vi publicerar all data. Så ska jag avsluta med att bara gå igenom ett antal förutsättningar för deltagarna. Jag har pratat om väldigt många här, men det finns ett antal förutsättningar för att vi ska kunna göra fler människor digitala och mer digitala när de vill. Och det grundar sig att vi behöver göra bättre utformade lösningar, alltså det jag kallar tillgänglig design. Vi kan där utforma mycket enklare och mycket bättre lösningar och på det sättet göra det lättare för fler att vara delaktiga. Men sen behöver vi det här. Vi behöver tillgången till apparater och till kunskap. Och vi måste se till att om vi vill att alla ska vara digitala måste alla ha råd att vara det. Och så behöver vi jobba lite med människors självförtroende och känsla av att ja, men det här är ju någonting som jag fixar. Och då kanske vi faktiskt också måste ändra lite på lagar och regler och praxis och sådär. Och även anpassa samhället regelmässigt till att vi ska vara digitala allihopa. Jag tror att stanna där, Johanna, så kanske vi kanske har fått några frågor. Jajamän, tack så väldigt mycket, Stefan. Jag har också frågor. Jag ska bara börja med en kontrollfråga, för det kan vara så att jag hörde fel. Sa du att användningen av det digitala hos äldre går ner? Nej. Nej, då hörde jag säkert fel. Ja. För det var väldigt kontraintuitivt, ja. Jag blev väldigt förvånad. Det man kan se är att ökningskurvan planar ut. Så att vi hade liksom en spikrak kurva upp, men nu är den mer plan. Så det ökar väl, men väldigt, väldigt sakta skulle jag tro. Så vi har kanske nått, vad ska vi säga, någon sorts naturlig penetration. Och nu ja. Så de som åldras in i den gruppen har de här utmaningarna. Har utmaningar på grund av att de också tillhör någon annan kategori? Och nu forskar jag inte på äldre, så det kanske finns någon som kan nyansera den bilden. Men det finns ju andra grupper i samhället som inte har nått den här mättnaden, utan där de vill använda internet mycket mer och säger att det inte går. Jag är också liksom lite tagen av alla siffrorna, men det är ju också det här att det finns ju andra korrelationer som är så tragiska och man blir så förbannad, som till exempel att många människor med funktionshinder tenderar att ha väldigt låga inkomster för att det är så svårt att delta i arbetslivet, också för dem som skulle kunna göra det om de kunde få rätt anpassningar. Och då glider man ju liksom in i ett ytterligare utanförskap och så vidare. Man blir ju vansinnig när man tänker på det. Jag undrar, varför gör man inte så att varje gång man gör någon förändring av typen nu sätter vi upp det här bandet fram i bussen, så ställer man sig alltid frågan, vem kan inte använda den här lösningen? Mm. För det låter ju inte som att det skulle behöva vara så himla svårt att alltid bara fråga, okej, nu gör vi så här, sen så kontrollfrågan, vem kan inte göra så här? Mm. Det där är en bra fråga, och det är märkligt att vi inte ställer den frågan oftare när vi gör någonting. Alltså, vem kommer att inte kunna använda detta? Men vi är så präglade av någon typ av, vi tänker utifrån att ja, men det här är normalt, det är så vi gör. Så vi är väldigt fångade i någon slags normalitet, och då tänker vi bara på de som är väldigt lika oss själva. De som designar saker i samhället är ganska lika varandra, och alla de har en smart telefon. Så det är lätt att tänka att ja, men om vi gör så här så kommer ju alla kommer att kunna fixa det, för de ser väl ut ungefär som mig.
Och det här att vi tänker så, det är väldigt inpräglat i hur vi planerar och utformar saker i vårt samhälle, att vi utgår från någon typ av, som om det fanns en normal användare eller så här som skulle kunna representera oss alla. Men när vi istället är ju, vi är ju väldigt olika som människor. Det är det enda säkra vi kan vara på, det att vi är väldigt olika. Men vi tar inte in den här olikheten i beaktande när vi utformar system. Jag tror att vi är lite lata också, liksom lata i tänkandet. Att till och med att använda sig själv, som är den personen som förstås liknar den själv som användare mest. Vi är till och med ibland dåliga på att använda våra egna erfarenheter. Jag tror att alla som har en smartphone någon gång har upplevt att de har ett dåligt batteri. Eller att när det är väldigt kallt så fungerar den inte. Och det är kallt ibland i Sverige. Och så när man plötsligt inte har en smartphone, då kanske plötsligt en ganska stor andel av passagerarna inte kan åka buss. Och det är ändå en sån här, det steget borde ju inte vara så långt, men det fallerar på något sätt redan där. Och då är det väl det här att, ja, att tänka sig andra användargrupper blir liksom otänkbart. Vi kan ju tänka oss ett väldigt långt elavbrott. Hur det skulle påverka oss alla i samhället. Som säger att det är 4-5 dagars elavbrott. Vi skulle inte klara, alltså de flesta av oss klarar väl inte en kvart när telefonen är urladdad, vi får nästan panik. Ja, nu så alla vi som tittar, som befinner oss utanför, låt oss säga Stockholm, säger igen på grund av till exempel vinter, det är ju inte helt ovanligt att man har elavbrott på många ställen som varar i 3-5 dagar, till exempel under vinterhalvåret. Och det är svårt att ha den beredskapen. Men det är ju, det här finns ju någonting som verkligen, alltså de här idéerna om norm och normalitet, det är ju otroligt svåra. Det positiva är, tänker jag, att vi har rekordmånga besökare på det här spåret idag. Och dessa rekordmånga besökare jobbar ju väldigt ofta just med de här frågorna och i väldigt många olika verksamheter. Så då tänker jag att en hemläxa för oss alla, inklusive mig själv, är att sätta i system när man tänker att nu har jag kommit på en smart lösning, att också fråga. Vem kan inte använda den här lösningen? Nu är en annan sån jättestor samhällsfråga till dig som är de här, finns det någon vars jobb det är att liksom följa efter alla coronaåtgärderna liksom med en clipboard och bara skriva upp så, oj, det här blev inte så bra, eller här blev en oväntad bieffekt till exempel. Alltså för att jag tänker mig att nu, vi vet ju, vi kan räkna ut, vi har ganska mycket kunskap som gör det möjligt för oss att förutse vad som händer med de studenterna som inte klarar distansundervisning, som därmed inte kommer kanske att klara gymnasiet och som därmed inte kommer att kunna komma in på arbetsmarknaden. Och det här är ju väldigt beforskat, vi vet exakt hur mycket det kostar att inte få in en ung människa på arbetsmarknaden. Så nu vore det väldigt guldläge att fånga upp de individerna och sätta in särskilda åtgärder av olika slag för att förhindra att det här sker, eller åtminstone fånga upp dem och liksom hjälpa dem att komma i kapp under de närmaste 1-2 åren. Och jag tänker att den här typen av effekter kan ju ha hänt på andra ställen i samhället också. Vet du om det är någons jobb att titta på detta? Ja, det verkar faktiskt vara det. Det verkar som att regeringen har delat ut uppdrag till olika ansvariga myndigheter att följa upp detta. Och jag är själv inblandad i 3 sådana utredningar just nu. Så den ena har varit att Post- och telestyrelsen ska lista ut vad har det fått för effekter då i den digitala kommunikationen och sådär. Och sen gör vi själva en undersökning just nu på uppdrag av Myndigheten för tillgängliga medier och Centrum för klinisk forskning i Dalarna kring hur har samhällsinformationen funkat? Har den varit tillgänglig för olika grupper? Och vad tycker folk med olika funktionsnedsättningar att samhället borde göra nästa gång det blir kris? Alltså hur borde informationen vara utformad? Så det ska vi lägga fram ett underlag då till Myndigheten för tillgängliga medier då, så kan de ta det vidare till regeringen. Och sen har vi precis i dagarna startat en undersökning på uppdrag av Myndigheten Trafikanalys för att se hur har effekterna blivit på kollektivtrafiken. Så här verkar någon i alla fall ha tänkt att här måste vi har nog gjort fel, vi måste fånga upp de felen och vi måste göra det snabbt som attan för när vi har dem i färskt minne. Så det, som jag fattar det, så är det en väldigt systematisk ansats att i olika samhällssektorer försöka lära av vad vi har gjort nu. Då. Och det känns ju oerhört angeläget. Okej om vi har gjort misstag, men kan vi lära oss av det till nästa gång så är det i alla fall något vunnet där.
Eller sätta in åtgärder för att kontra effekterna snabbt. Ja. Det här är ju fantastiskt och det slår ju mig nu när vi pratar om det här att det här kan man ju också lite använda i sin egen organisation om man jobbar, nu jobbar ju föreställer med många till exempel i kommunala verksamheter eller någonting sånt, att man innan de här stora utredningarna liksom når ner så kan man ju faktiskt starta det och säga okej, vad har hänt som var oväntat eller vem har på vems bekostnad har det här skett? Och till och med på privata arbetsplatser, då tror jag man får ställa lite klurigare frågor. Men till exempel skulle jag kunna föreställa mig att de som jobbar hemifrån, även om alla kan jobba hemifrån, så är det kanske så att belastningen är ojämnt fördelad mellan till exempel de som har småbarn och de som inte har småbarn. Och då kanske man kan fundera på om det finns någonting man kan skruva på som en i arbetsfördelning till exempel, som en investering i arbetshälsan helt enkelt, som kommer att igen, det kommer man kunna räkna hem tror jag, om man förhindrar utbrändhet. Vi lever ju ett stort experiment, så vi kommer ju kanske inte att få den här möjligheten någon gång i våra yrkesliv att faktiskt undersöka och vara nyfikna på hur påverkade detta både vår egen arbetsplats och den organisation vi jobbar i och samhället i stort. Alltså vad hände och vad är bra och vad är dåligt med detta? Så det är ett jätteexperiment som vi tvingades in i av eländiga skäl. Men man kan lika gärna försöka lära sig något av det. Ja, jag tänker att det ändå är spännande. Du sa att nu har det ju ändå gått 9 månader. Och jag tror att många av oss går in i den här vintern med en känsla av maktlöshet. I våras var allting var ju reaktivt och vi visste så lite. Så det är inte så konstigt att man ibland gjorde lösningar som kanske inte var optimala. Och nu känns det ju lite mörkt och hopplöst. Och jag tänker att det finns ett hopp i att kunna säga okej, jag kan personligen göra väldigt lite. Jag kan bara följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Jag kommer inte att ta fram ett nytt vaccin här i min lägenhet i Malmö. Det är osannolikt. Men vad jag kan göra är att jobba på någon annan del av lösningen. Eller på att minimera konsekvenserna på något annat sätt genom att lära mig så mycket som möjligt av det här absurda experimentet som vi befinner oss i. Minimera tragedin liksom någon annanstans. Mm. Underbart. Stockholm, hur ser det ut i chatten? Jo, men det ser bra ut i chatten. Framförallt så får du, Stefan, väldigt mycket beröm och även du, Johanna, för intressanta följdfrågor. Det finns en del frågor som Therese kommer lyfta upp här, men det finns också en diskussion och en positiv anda i chatten där man hjälper varandra, man tipsar varandra om olika saker och man känner väl kanske att den här förändringen som man då tycker behövs göras, nu finns det lite mer underlag för att göra den. Så att stort beröm till er och alla er som chattar. Tack för att ni hjälper varandra också. Så tar vi de här frågorna som Therese då har lyckats hitta. Ja, jo, men den första kommentaren var att biblioteken tar ett stort ansvar för att hjälpa och stötta personer. Till exempel med utskrifter eller på olika sätt att använda digitala verktyg. Och ofta har bibliotekspersonalen en känsla av att de står ensamma. Jag tror att de står rätt ensamma också. Stefan, vilka andra aktörer tror du att de skulle kunna samarbeta med och var tycker du att ansvaret ligger för olika saker? Jag tycker att ansvaret ligger hos den som driver verksamheten. Så vi vet ju ibland att den som jobbar på bibliotek känner till att då bankerna skickar folk till biblioteket snarare än att hjälpa till själva. Vi lägger ner. Stora myndigheter drar sig tillbaka från stora delar av landet och stänger sina kontor och så finns bara biblioteket kvar. Så vi har ju flera aktörer i samhället som kanske skulle steppa upp istället och erbjuda mer stöd utifrån att de ju faktiskt är en del av den här, de är en del av svårigheten. De har svåra system och de har svåra lösningar och de borde vara mer delaktiga i samhället på att också bidra till att hjälpa folk som tycker att det här är svårt. Så ansvaret är ju väldigt decentraliserat ska man säga till olika verksamheter. Men ofta på många orter så är det enda som finns kvar är biblioteket. Och då får de ta emot liksom allting som människor behöver hjälp med. Och det försöker de ju. Jag jobbar mycket med bibliotek och bibliotek är en fantastisk resurs i detta. Men de är också ganska ensamma många gånger. Skulle man kunna tänka sig något slags medborgarkontor närmast? Alltså att det finns en person eller två som jobbar på biblioteket med att lösa sådana här problem. Jag har sett liknande saker i Danmark till exempel när jag bodde där. Jag tror man ska testa många olika lösningar och se vad som funkar. Och man kan tänka sig att kommuner öppnar upp för
också att man kan gå och få hjälp och sådär. Så att man måste nog jobba med en mångfald olika idéer och lösningar och se vad som funkar. Jag tror att det kan vara olika på olika ställen. Där jag bor på sommaren, där är den lokala butiken lite av ett nav, och där kan man koppla upp sig. Man kan få koder till deras internetuppkoppling och så kan man beställa saker där och så där. Så man borde hitta lösningar utifrån hur det ser ut i samhället runt omkring. Jag tror vi har tid till kanske två frågor till. Ja, det var en fråga apropå digitalt utanförskap och om det är någonting som Stefan, tror du att det är någonting som vi kommer att ha med oss i framtiden? Vad är din spaning i den här frågan om digitalt utanförskap? Kommer det att försvinna eller kommer vi alltid att jobba med det? Jag tror vi alltid kommer att jobba med det, men jag tror att vi kan minska den andel personer som känner sig i utanförskap. Men det kommer alltid att finnas det, eftersom teknikutvecklingen går så fort, och så kommer det alltid att vara människor som är snabbt in i den, och så kommer det vara de som får kämpa hårdare för att komma in i det. Så vi kommer att hitta utanförskap här och där. Men om vi blir skickligare på att jobba med frågan så går det snabbare att få in alla som vill vara med i alla fall. Jag har inga fler frågor. Men det är liksom perfekt timing. Då är vi tillbaka på vår ursprungliga tidtabell. Vi kan säga så här också, Johanna, om jag bara får bryta in, att du har fått frågor om man kan spara chatten. Och det kommer tyvärr inte vara möjligt att göra det på admin-nivå här. Men man kan ju copy-pasta lite snabbt här och bara föra över det. Det kommer bli en ganska lång process. Och gör det nu, ni som vill spara de här länkarna. Markera allting och så copy-paste in i ett Word-dokument eller något. Så har ni sparat länkar och info där. Ja, men det är ju fantastiskt och det säger ju någonting om kvaliteten i det här deltagandet här. Stort tack till alla er som chattar. Stort tack till Stefan Johansson. Tack för att du var med oss idag. Tack. Kul att vara med. Hej, hej. Hej, hej. Ja, hej, hej ska jag också säga strax, för nu är vi ju framme på en av eftermiddagens allra viktigaste programpunkter, nämligen fikapausen. Man ansvarar själv för sin fika. Det finns ju fortfarande grejer man kan göra i hop-in och testa. Det snackas mycket om det där guldrummet som man kanske kan lottas in i. Man kan vinna grejer, till exempel biljetter till internetdagen nästa år, som kanske kommer att ske personligen. Vem vet? Ta en rast helt enkelt. Fixa något härligt som gör er glada. Och så ses vi här igen vid 15:30.